Välkomna ska ni vara till Globala torget på Bokmässan i Göteborg där vi nu ska dra igång en ny programpunkt. Det är här på Globala torget vi pratar de riktigt stora och viktiga frågorna. Jag ska säga att för nästan 40 år sedan så var det en jättestor fredsmanifestation här i Göteborg. Ungefär 100 000 människor tågade för fred och mot kärnvapen. Men sen så har den här frågan kring kärnvapnen som ju faktiskt hotar hela vår existens lite kommit i skuggan. Men om jag ska våga mig på en trendspaning ska jag säga att det här globala torget kanske är lite tecken på en renässans. Här är nämligen flera seminarier som har handlat om och kommer att handla om hotet från kärnvapen och massförstörelsevapnen. Ni kan se dem om ni går in på globalatorget.se. Men nu ska vi prata om risken för kärnvapenkrig ökar och om FNs kärnvapenförbud. Varsågoda Ingela Mårtensson och Gunnar Westerberg. Ja, tack så mycket och som sagt välkomna allihopa. Det här är ett mycket viktigt ämne som vi ska tala om minst sagt. Och Gunnar här representerar Läkare mot kärnvapen och jag Kvinnor för fred som är de organisationer som arrangerar det här mötet. Anita Wahlberg skulle ha modererat det hela men hon har tyvärr fått förhinder så vi får klara oss själva, Gunnar, du och jag här. I vårt samtal och vi har ju pratat många gånger om den här frågan. Ja, ökar risken. 1962 så var det ju Kubakrisen och då var det ju riktigt stor risk för kärnvapenkrig. Sen efter det så hände någonting, eller hur Gunnar? Va? För risken var väl inte lika stor sen? Jo, men det var den. Risken för ett stort kärnvapenkrig mellan Sovjet och USA förblev stor under hela 60-70-talet och fram till 86. Och det visste vi och demonstrationer hölls och aktiviteter för att minska kärnvapenrisken förekom som du kommer att nämna någonting om. Demonstrationerna ledde också verkligen till avtal och till åtminstone en upplevelse av en tillfällig minskning av risken. Ja, men sen så vad heter det, kom ju NPT, det icke-spridningsavtalet till och det var ju under den här perioden. Och där var det ju faktiskt så att vår dåvarande utrikesminister Östen Undén var en som var pådrivande i FN för att man skulle skapa ett avtal om att man inte skulle sprida kärnvapen. Dels hade man ju upplevt Hiroshima och Nagasaki och sen så hade flera stater då börjat experimentera för att skaffa sig kärnvapen. Och Sverige har ju faktiskt, vi kan återkomma till det, hur Sverige har varit aktiva på det här området. Tidigare i alla fall. Men vad hände sen då med NPT och med Ryssland och USA som ju är de de länder som står för merparten av kärnvapen har gjort hela tiden? Ur en synpunkt var NPT en mycket stor framgång. Innan NPT kom till stånd så talade president Kennedy om att inom något decennium har vi kanske 20 kärnvapenstater eller fler. Så blev det inte. De som skrev, det skrev på 5 stater och 3 ytterligare skrev inte på. Så har det kommit till en enda därutöver, Nordkorea. Så ur kärnvapenstaternas synpunkt var NPT en stor framgång. För de ville att det skulle vara ett icke-spridningsavtal och bara det. Men från många håll, till exempel Sveriges sida och Alva Myrdal, så krävde man ju också att kärnvapenstaterna som ersättning för att de kärnvapenfria avstod från kärnvapnen skulle kärnvapenstaterna utlova att förhandla och slutföra förhandlingar om kärnvapnens fullständiga avskaffande. Och det har de ännu inte börjat med efter 50 år. Så det är ju en rykande skandal. Det tredje som NPT skulle syssla med var den fredliga kärnkraften. Och ja, det ligger utanför det här ämnet. Men det gick bättre att kontrollera den än man hade fruktat. Men trots allt så hänger ju kärnkraft och kärnvapen ihop, för det är ju samma teknologi här.
Men vi ska inte gå in på kärnkraften i det här, inte meningen, men utan vi ska koncentrera oss på kärnvapnen och dess farlighet. Det lät ju lite lovande där, Gunnar, med Ryssland och USA som då också var ganska överens då, Gorbachev och Reagan, om att man skulle uppfylla det här med artikel 6 om att göra sig av med kärnvapen. 1996 så var det Australiens premiärminister som tog initiativ till Canberra-kommissionen. Och där blev Maj-Britt Theorin, som tyvärr har lämnat oss i år, som också har varit en verklig kämpe mot kärnvapen i så många år och betytt så mycket. Hon blev tillfrågad att vara med i den här Canberra-kommissionen, för de ville ta fram ett program för hur ska man gå tillväga för att man ska uppfylla artikel 6 då, att göra sig av med kärnvapen. En annan som också var med där var Rolf Ekéus. Så av 16 personer i den här Canberra-kommissionen så var det alltså två svenskar. Svenskar hade inte minst med Alva Myrdal och Östen Lundén, ett gott rykte när det gäller intentionerna för att göra sig av med kärnvapen. De kom fram till ett 13-punktsprogram och som var klart året efter 97, och sen på uppföljningskonferensen NPT 2000 så togs det upp Canberra-kommissionens förslag. Och man enades allihopa i FN då, de som hade skrivit under NPT-avtalet, att anta det här programmet. Det var 2000. Då lät det ju väldigt bra, Gunnar. Ja. Generellt kan man ju säga att den stora faran, den förelåg från Kubakrisen och fram till 1986. Då träffades Gorbachev och Reagan i Reykjavik och kom överens om på en underbar kväll att avskaffa alla kärnvapen före sekelskiftet. Det tänkte de, det ville de, och vissa kommer ihåg att de ansåg det vara möjligt. Så det är enligt de verkliga viktiga ledarna, det är möjligt att avskaffa alla kärnvapen. Tyvärr hade de närvaro av kärnvapnens vänner som lyckades lura dem till att det här går inte, men det blev i alla fall en väldig nedrustning av kärnvapnen med till ungefär en femtedel, från 65 000 till 15 000 från denna tidpunkt 86 och fram till sekelskiftet. Så risken för kärnvapenkrig minskade drastiskt, och under 90-talet och en bit in på vårt århundrade nu så var risken mycket ringa. Ryssland och USA hade liksom, de hade inte fingret på avtryckaren då överhuvudtaget, och det fanns inget tillfälle då vi kände att det var verkligt riskabelt. Ja, men att då 2000 så tog man på översynskonferens, man har ju var femte år så följer man upp NPT-avtalet genom de här översynskonferenserna. Det skulle ju varit den förra året då det var 50 år sedan NPT verkar och antogs av FN. Och nu blev det ju på grund av pandemi uppskjutet, och nu är det uppskjutet igen. Nu skulle det varit i år och det är fortfarande uppskjutet. Vi får väl se vad som händer här i höst. Det var ju en väldigt viktig konferens. Men jag skulle bara säga då 2005, alltså fem år efter man var överens om Canberra-kommissionens förslag, så kunde man inte enas. Varför inte det, Gunnar? Ja. Vi hade alltså under den period av högt risk för kärnvapen mycket aktiviteter och demonstrationer som nämndes här i inledningen, även i Göteborg 100 000, som arbetade för kärnvapnets avskaffande. Men sen under 90-talet, när risken saknades, så saknades också opinionen mot kärnvapen. Det var inga demonstrationer, det var möjligt för kärnvapenstaterna att återuppta och öka spänningen igen, som man gjorde 2005, utan att det växte så mycket uppseende. På 90-talet och framåt, då borde vi ha kunnat få till stånd det avtal som skulle förbjuda kärnvapen, som skulle ha fungerat. Det fanns ju ingen användning för kärnvapen. Men vi som reste runt och talade med politiker
och med militärer i kärnvapenstaterna. Vi insåg något vi tidigare inte förstått. De var rädda för en kärnvapenfri värld. De var rädda för hur ska vi kunna försvara oss om vi inte har kärnvapen. Ja, men om alla andra inte har kärnvapen så behövs det ju inte. Men vi, vilka ju... de då? För jag menar, du sa ju nyss att Reagan och Gorbachev, de var ju överens om just detta. Just det, de var överens om det, men ändå så fanns ju hela kärnvapenlobbyn kvar. Och kärnvapen fanns ju kvar, det fanns alltså 15 000 vid sekelskiftet. Så hela den här, Reagan och Gorbachev fick inte med sig andra politiker. Och man kan ju betänka att även Reagan, han hade ju varit en hök innan man till slut så att säga tog med honom på situation room. Detta, Mr. President, ska ni göra om det blir kärnvapenkrig. Han lär ha brutit ut i tårar och ändrade sig. Om det är sant vet jag inte. Men Gorbachev och Reagan sa 86, vetenskapsmännen och läkarna har talat om för oss att kärnvapenkriget kan inte vinnas. Det finns ingen segare. Det får inte utkämpas. På grund av att den som vinner kommer att svälta ihjäl. Så det var den viktiga lärdomen. Och den kom alltså ifrån antikärnvapenrörelsen. Och ifrån läkarrörelsen. Gorbachevs hälsovårdsminister var ju vår ordförande, så vi hade nära till. Men sen var det ju också under den här tiden viktigt vad som hände med murens fall. Och sen när det blev tal om att Tyskland skulle enas, och då skulle i så fall DDR som tidigare tillhörde Warszawapakten skulle nu bli en del av NATO. Och där fick ju Gorbachev, han fick ju då... Vad heter det? De garanterade ju då att man skulle ju inte med NATO då utvidga och gå vidare, utan det här för att då Sovjetunionen skulle gå med på Tysklands enande, att de skulle stå bakom det, då sa de, då får inte NATO gå vidare sen att rekrytera, för Warszawapakten lades ju ner, och att man då inte de öststaterna. Men vad hände egentligen? Vi hade alltså en period fram till början på seklet då risken för kärnvapenkrig var mycket ringa. Men NATOs expansion ändrade radikalt på detta. Redan Polens och Tjeckiens närvaro gjorde att situationen ändrades radikalt. Och sen expanderade ju NATO till det var 28 stater. Ända fram till Rysslands gräns. De baltiska staterna. Och när slutligen 2006 tror jag det var Georgien och Ukraina inbjöds till att bli medlemmar, eller till att man skulle förbereda medlemskap, blir detta givetvis både förnedrande och oroande för den ryska ledningen. Så ryssarna, som nästan inte hade någon vidare försvar i början på seklet, de började då upprusta så gott de förmådde år efter år. NATO upprustade, spänningen ökade. Men hela tiden låg ju Ryssland så mycket svagare till. Idag har Ryssland en militärbudget som är en tiondel av USAs. Ungefär lika stor som Storbritanniens faktiskt. Så det är klart att ryssarna kände sig svårt underlägsna. Så det enda ryssarna har som de kan förlita sig på som ett militärt maktmedel, det är kärnvapnen. Så de har ändrat sin doktrin. Vi är beredda att använda kärnvapen, en enstaka testexplosion, för att visa att vi menar allvar om NATO, om fienden kommer allt för hotfullt nära vårt land och hotar vårt lands överlevnad. Så men... där finns ett hot om kärnvapen. Ja, men jag tänkte på 94, då fick ju Sverige, det var ju aktuellt att vi skulle bli partners till NATO. Och det var ju partnerskap för fred hette det då, va? Mm. Och då var ju också Ryssland, gick ju också med i det här med partnerskap för fred. Och det var ju så att man trodde att kanske även Ryssland skulle gå med i NATO faktiskt. Alltså, va? Och kanske i EU också för den delen. Nu ser det ju verkligen inte ut på det här viset, va?
Jag tänkte, för vi måste komma fram också till nutiden och hur det ser ut idag och med risken här. NATO är ju en kärnvapenallians. Det är ju USA, Frankrike och Storbritannien då som är kärnvapenstater här. Samtidigt som då USA har placerat ut kärnvapen i flera länder i Europa. Och i somras så hade NATO toppmöte och då tar man ju en slutdeklaration och då kommer ju kärnvapenfrågan upp. Och det gjorde det naturligtvis i somras också. Och då frågar man, vad säger de i NATOs, vad står det där i NATOs kärnvapenstrategi? Jo, det viktiga för NATO det är om kärnvapenavskräckning. Att man ska ha kärnvapen för att man ska avskräcka andra från att attackera det landet. Och det står kvar som en av de viktigaste huvudpunkterna här för det kollektiva försvaret för NATO, och det är kärnvapenavskräckning. Och det ger man inte vika på. Och det andra som man också lyfter fram, det är en nuclear sharing som handlar om de här utplacerade kärnvapen som då finns bland annat i Tyskland och Turkiet och Holland och Belgien, Italien. Och det här är ju frågan också då, hur stämmer det här överens med NPT om att man ska ju inte sprida ut kärnvapen? Och nu kommer ju frågan om Australien. Jag hörde ett amerikanskt program här nu häromdagen bara där de tog upp detta om, eftersom de här ubåtarna nu är kärnkraftsdrivna ubåtar, men också öppnar de i det här programmet för att det kan öppna för att man kommer att använda kärnvapen så här. Så att, och att just att det här strider mot NPT-avtalet. Och när det gäller då som vi inte har kommit upp, men vi kanske ska ta upp det först Gunnar, om ICAN som ju också har reagerat på den här utvecklingen. Och TPNV. Vill du prata lite om det? När vi på 90-talet och fram efter år 2000 upplevde att kärnvapenstaterna inte kunde ta några argument, utan överhuvudtaget inte hade någon avsikt att uppfylla sina förpliktelser i NPT att förhandla för kärnvapnets avskaffande, så insåg vi att vi var på fel spår. Vi valde därför att arbeta med de kärnvapenfria staterna, som i alla fall är 180 stycken eller sånt här i världen. De kärnvapenfria staterna, vi blir fri, kärnvapenfri. Vi tycker att vi är tryggare utan kärnvapen, och en värld utan kärnvapen skulle definitivt vara tryggare för oss alla. Vi vill inte ha dem. Så vi har den föreställningen att om vi får en tillräckligt bred uppslutning i hela världen mot kärnvapnen, så borde det kunna också påverka kärnvapenstaterna gradvis. Det låter väldigt naivt. Men med tanke på hur starkt USA och Frankrike arbetar mot det här avtalet som nu har kommit till stånd, så är det kanske inte så naivt. Vi har alltså, det kom då från Läkare mot kärnvapen, en impuls till att starta organisationen internationella kampanjen mot kärnvapen, som då satte igång TPNW. Så är det som kallas för ICAN. ICAN, ja. Mm. Tack. Så ICAN drev fram denna kampanj som ska syfta till att alla kärnvapen ska förbjudas. Tillverkning, innehav, hot med överföring, transport, allting som har med kärnvapnen ska bli förbjudet. Då som sagt, USA tycker inte det är naivt. De tycker det är så viktigt att vi inte skriver på att de har talat om för Sverige att det skulle försvåra samarbetet om vi gör detta. Och Norge har fått veta samma sak förstås, men de är NATO-medlemmar. Så vi har ju avtal mot alla andra massförstörelsevapen. Kemiska och biologiska. Vi har också avtal mot landminor. Och när det genomfördes var det också så naivt. Men det har ändå fungerat. Nu utplaceras
förmodligen inga landminor alls i världen, inte i varje fall av de stater som skrivit på, vilket är också stormakterna. Avtalet mot splitterbomber har också, har kärnvapenstaterna vägrat att skriva på, men de följer avtalet. USA har slutat att tillverka dem och exporterar inte det de har kvar. Så ett avtal kan få stor effekt även på de som inte skriver på. Och det hoppas vi ska gälla TPNW. Ja, och TPNW, det är alltså en FN-konvention som med förslag om att förbjuda kärnvapen. Och idag så är det, vad jag förstår, 86 länder som har skrivit på, och det är drygt 50 som har ratificerat. Och i och med att det blev 50 så blev det också en del av internationell rätt för de som har skrivit på det här avtalet. Och det har inte Sverige gjort, och det är ju väldigt konstigt med tanke på vår historia med Alva Myrdal, med Östen Undén, med Maj-Britt Theorin, att vi nu står här och fegar ut, kan man ju verkligen säga. Och då, jag skulle bara säga att Aiken fick ju faktiskt Nobels fredspris också för sitt arbete. Och men som sagt, att nu har Sverige då inte skrivit på. Varför tror du att Sverige inte skrivit på? Man blir lite beklämd när man ser vad regeringen och nu den socialdemokratiska partikongressens program i den här frågan skriver. Man talar om att det är brister i det här avtalet, så därför kan man inte skriva på, utan man ska förändra avtalet, vilket är struntprat. Man vet mycket väl att avtalet kan inte förändras annat än av medlemmarna. Nej, det finns, det borde vara möjligt att medge att det är den amerikanska påtryckningen som vi kom i ett brev från den amerikanska försvarsministern till den svenska försvarsministern som gör att vi inte skriver på. Det är dessutom förmodligen också en inflytande från den svenska försvarsindustrin som tycker det skulle bli riskabelt med deras samarbete med NATOs försvarsindustri. Det är i varje fall vad utredaren Lundin själv har sagt, fast han inte skrivit det. Försvarsindustrin har en stor betydelse. Och detta borde regeringen medge. Vi böjer oss för USA. Det är det man gör. Men Lundin, du har inte talat om vem är Lundin i det här sammanhanget? Nej. Det var han som utredde det här avtalet och hittade en del. Han levererade först en skrift som var ganska negativ till avtalet, men sen hade vi ju en regeringskris och han skrev om sitt utlåtande, och då kommer han med dessa formella och egentligen helt oväsentliga invändningar. Men varför tror du att USA inte vill att Sverige ska skriva på? Sverige är ju inte med i NATO. Varför ska de lägga sig i vad vi ska göra? USA vet precis vad de gör i det här fallet. De vet att om Sverige skriver på så är det ett av de viktiga länderna som skulle kunna få en spridningseffekt till flera andra stater. Och även NATO-stater överväger detta. Belgiens parlament har sagt att man vill skriva på. I Norge har ju arbetarpartiet varit för att man skulle skriva på, men de ändrar sig väl nu när de kommer i regeringsställning. Det brukar ofta vara så. Så Sveriges påskrift skulle kunna få en spridningseffekt, så därför vill amerikanerna inte att vi förolämpar dem på detta vis. Det står ju också i den här, som jag pratade om tidigare, om den här slutdeklarationen som man tog i somras då från NATOs toppmöte. Där tar de ju upp den här frågan om den här konventionen då, om ett förbud mot kärnvapen. Och de menar ju på att dels att det här TPNV, som det förkortas, strider mot NPT-avtalet. Alltså. Och det andra är att de säger att det här kommer aldrig att bli internationell lag. Så de förkastar totalt det här fördraget. Och när man förhandlade om fram till, man tog ju beslut 2017 i FN om det här förslaget och den här konventionen. Och då var ju bara Holland med i de förhandlingarna, för det var ju vissa stater som förhandlade sig fram till den här konventionen. Men de
ställdes ju inte bakom det här hela. Sverige däremot var faktiskt väldigt pådrivande i det arbetet och stod bakom när man tog beslutet i FN. Och det var väl mycket, kan jag tänka mig, Margot Wallströms förtjänst. Men nu så gör man faktiskt inte det. Och det är väl mycket det här med att vi är en viktig partner här, va? Och det stod också i den här NATOs slutdeklaration. Då lyfter man fram specifikt Finland och Sverige som viktiga partners. Och det handlar om Östersjön. Att vi har då gränser med Östersjön, och man tror att det kommer kanske då, om det händer och Ryssland hotar med sina kärnvapen, så ska man också ha tillgång till våra länder här. Alltså. Och sen på samma sätt så är det Georgien pekas också ut som en väldigt viktig partner, och Jordanien och Australien. Och när det gäller Australien så handlar det ju om Stilla havet och Kina, vad jag förstår i alla fall. Men vi är viktiga då, Finland och Sverige, var vi står. Och de här NATO-staterna, de som är medlemmar i NATO, de får ju mer eller mindre, alltså de får ju inte lov att skriva på, vad jag förstår. Alltså, utan precis, det är sånt... som Sverige, vi får inte heller lov. Vi är lika lydiga. Ja, vi är duktiga partners här när det gäller NATO. Och de som vill att vi ska, ja, men vi ska ju vara ärliga med att säga att om vi skulle, om den svenska regeringen skulle skriva på det här konventionen, och sen ska det ju då till riksdagen för ratificering, då finns ju inte den majoriteten, så att det kommer ju aldrig att kunna ratificeras med den majoritet vi har idag. Vi har snart val. Ja, vi har snart val, ja. Det kan ju ändra sig förhoppningsvis. Men idag, och det är ju framförallt de som de partier i Sverige som vill att vi ska vara med i NATO. De vill ju absolut inte att vi ska skriva på det här. Men man kan vara med i NATO och skriva på ändå. Men då måste man vara... Ja, det tycker du, ja. Ja, det tycker jag svenska regeringen borde kunna göra också. Vi behöver inte lyda USA i alla lägen. Nej. Vad tror du Frankrike säger då? De kommer också att bråka, men det gör inget. Vi är ett självständigt land, och vi ska låtsas sig vara det, va? Ja. Men nu blir det väldigt många avtal på gång här, tycker jag, både med Frankrike och det militära avtal på... Men det innefattar inte kärnvapen med Frankrike. Nu har vi inte så många minuter kvar, men vi skulle ändå prata, vår rubrik här är öka risken för kärnvapenkrig. Vad säger du, Gunnar? Ökar det nu, eller hur är det? Det har ju gått liksom lite upp och ner här, alltså, va? Ja, som sagt, det var mycket lågt kring sekelskiftet. Och sen har det ökat på grund av den ökade spänningen mellan NATO, USA och Ryssland. Och Rysslands svaghet ökar risken för att kärnvapen kommer till användning. Så nu har man satt klockan som talar om risken för i stort kärnvapenkrig och andra katastrofer på 100 sekunder före midnatt. Jag håller inte alls med. Jag menar att risken för kärnvapenkrig är så mycket mindre idag än vad det var på 80-talet. Men den ökar hela tiden, och det är väl egentligen dels Rysslands svaghet, dels integreringen av kärnvapen med den konventionella vapnen i strategin. Och denna idé som nu dyker upp att man ska kunna vinna kärnvapenkrig är ett sätt att verkligen förleda allmänheten. Gorbachev och Reagan visste bättre. Man kan inte vinna ett kärnvapenkrig. Den som vinner svälter ihjäl genom kärnvapenkrigets vinter. Och det måste vi hålla fast vid. Ja, men alltså, jag hörde på när Folk och Försvar hade ett seminarium här i början på året. Då var ju frågan om kärnvapen uppe, och då ställdes frågan, är de mindre relevanta nu? Nej, tvärtom. Kärnvapen är väldigt relevanta, och väldigt många fler stater skulle vilja ha kärnvapen, ja. För att man ser, och nu i och med att man har mindre kärnvapen, man kan kanske, man pratar om att använda kärnvapen. Förut så sa man ju det, att det skulle vara avskräckning, och man kan inte använda ett sådant vapen för det är så fruktansvärt. Idag pratar man ju faktiskt om att kunna använda det. Och det är väl frågan om inte då riskerna också blir större. Den ökar, ja. Men nu får vi ge oss.
Ja, vi vill att det pågår en kampanj här för att Sverige ska skriva på kärnvapenkonventionen. Och här finns lister också utanför här där man kan skriva på. Och jag tycker vi alla ska försöka trycka på regeringen att det är dags för Sverige att skriva på mot kärnvapen. Tack ska ni ha. Välkomna till Globala torget på Bokmässan där vi snart ska dra igång ett nytt program. Det är den delen av Bokmässan där de riktigt stora och angelägna frågorna diskuteras. Ungefär 40 organisationer samsas på Globala torget som samordnas av Olof Palmes internationella center. Vi har just pratat om en angelägen fråga som handlar om kärnvapen och den kampanj som pågår för att Sverige ska ansluta sig till det FNs beslutade kärnvapenförbud. Och nu så är det en annan angelägen fråga på dagordningen. Vi ska prata kring Iran och kvinnors situation och fängslade kvinnors situation. Obehagliga vittnesmål vad jag förstår i en ny bok här som vi ska ha en panel som både finns här på plats på Världskulturmuseet men som också finns på länk. Så att vi kommer att få höra mer om det här om en bok som heter Vit tortyr som också kommer att finnas till försäljning här på Världskulturmuseet men jag förstår också att den finns väl att köpa via nätet. Så att med detta så lämnar jag över ordet till den som ska moderera den här panelingen, nämligen Reza Talebi. Varsågod, ordet är ditt. Är det på nu? Okej. Hej och välkomna. Jag heter Reza Talebi och jobbar på ABFI Göteborg och är översättare till den här boken som heter Vit tortyr. Idag har den här äran att ha Surur Kasmai från Frankrike, författare och översättare och har publicerat många böcker. Hon sitter också medlem i PEN-klubben i Frankrike och även jury som är för unga franskspråkliga ungdomska författare. Jag hoppas jag klarar. Och sen bredvid henne sitter Fatane Farahani som docent i etnologi från Stockholm universitet, inte Göteborg universitet, Stockholm universitet. دوستان عزیز خیلی خوش آمدید من رضا طالبی هستم و در اتحادیه آموزشی کارگران سوئد کار میکنم و مترجم کتاب خانم نرگس محمدی به اسم شکنجه سفید هستم در کنار من خانم سرور کسمایی نشستن که نویسنده مترجم ناشر عضو کلوب پن فرانسه و عضو هیئت داوری نویسندگان جوان فرانسوی زبان ایشون آخرین کتابشون رو دیشب در شهر زیبای گوتنبرگ رو نمایی کردن به اسم شام آخر در کنار ایشون خانم فتانه فراهانی نشستن که مردم شناس هستن از دانشگاه استکهلم و کاندید پروفسوری رشته مردم شناسی بسیار خوشحالیم اما ما در اصل کسی که این کتاب رو نوشته خانم